Hit till Runåhallen. Jättehärligt att se så många här, och väldigt, några av er har redan gått på kurs själv med här, så det är så det är jättekul för mig att jobba här, för då får jag träffa så många gamla kamrater om och om igen här på Runå. Vi är här och samlat för vår lunchföreläsning. Idag har vi Kåge, vi ska se rätt nu då. Van Gogh. Kåge har nämligen gift sig, så han har gjort det väldigt svårt för oss att komma ihåg. Byta efternamn och sånt där. Sånt ska man också hålla på. Men det ska du själv få berätta om mer sen. Kåge är i alla fall här från LO-distriktet i Stockholm, och det är en ära för att ha honom här hos oss. Han ska göra lite spaningar om den politiska retoriken. Han ska berätta vad de säger och vad det är de avser egentligen. Som vanligt så ska vi köra ungefär 30 minuter och lyssna på Kåge då. Och sen så ungefär 10-15 minuter på slutet kommer ju då han släppa oss för frågor. Och så fort ni har några frågor och du ser det okej att ställa frågor, så springer jag fram med en mic då, så att alla får höra när ni ställer frågor då. Så att vi sätter igång helt enkelt. Välkommen till oss, Kåge. Tack så mycket. Kåge Van Gogh, LO-distrikt i Stockholm. Jag har ett uppdrag. Jag har ett uppdrag åt LO och ABF att hålla föreläsning om någonting som jag kallar för ordning och jämlikhet. Jag åker runt i landet och jag säger det direkt då. Det är alltså fullt möjligt att boka mig utan kostnad. LO betalar. Kostnaden kan vara resa och eventuell, om det blir övernattning och så vidare, vilket jag försöker undvika, men resa blir det. Uppdraget är att föreläsa om att beskriva politik på lite annorlunda sätt. Jag hinner ju inte med hela föreläsningen idag, och väljer då att göra några spaningar som har koppling till de här olika områdena som jag brukar prata om. Jag skulle gärna vilja ha ett upplägg att jag brakar på nu, och så hoppas jag att det blir åtminstone 10 minuter till fråga. Jag ska bemöda mig att jag får chansen att göra mina spaningar. Jag ska göra 5 spaningar. Jag börjar med facket. Vilka är vi? Vad vill vi? Vad gör vi? Hur beskriver vi för folk det fackliga uppdraget? Alla, i stort alla, är överens om att facket var ju viktigt. Det behövdes ju. Facket har ju gjort oerhört nytta för Sverige. Långt in i borgerligheten så är man överens och säger det. Då. Facket var jätteviktigt då, med den typen av samhälle. Idag lever vi i en annan tid. En annan värld. Det ser annorlunda ut. Det är ju sant, eller hur? Vi lever i en annorlunda tid idag än det var för 100 år sedan. Idag lever vi i en internationell ekonomi. Företagen är worldwide. Samma företag som finns här finns över hela världen. Inte alltid i eget namn, men i stora bolagskonstruktioner så styr och ställer de. Sekundsnabba beslut. Pengar och beslut rör sig fritt över världen. Kan ha huvudkontor i Stockholm, London, New York, New Delhi, Peking, whatever. Eller hur? Så ser det ut idag. Hur behandlar dessa företag sådana som oss i länder där fackföreningsrörelsen är svag eller inte finns? Ärligt, hur ser det ut? Hur är det? Det är samma kapitalister. Varför behandlar de dem som de gör där och uppträder annorlunda mot oss? Vad är det som gör det? Har ni funderat på det? Det borde ni göra. När man träffar er så blir man ju övertygad om att det är våra trevliga sätt som gör att kapitalisterna mjuknar. Förlitar inte på det. Det är inte de 4 årstiderna när den klara luften som gör att kapitalisterna uppträder annorlunda här. Uppdrag granskning åkte ner till Indien för något år sedan. Jag vet inte om ni såg det. Tittade på indiska textilarbetare. Hur hade de det på fabrikerna där? De stod i syrebad och blandade färg för att kunna producera billiga tyger. De överlever i produktionen 3-5 år. Sen är de död. Varför behandlar de människor på det sättet där? Och annorlunda här? Kina. I Kina har det växt upp enorma områden av ekonomiska frizoner. Där bor och arbetar människor, ofta inom samma fabriksbyggnad, hela året. Jobbar i princip alla dagar i veckan. Kina. Sa han Kina. Gör man affärer med Kina? Inte det en kommunistisk diktatur? Gör man affärer med diktaturer nu för tiden? Ja, det gör man.
Nu är det money talks. Alla gör business med Kina. Enorma områden av ekonomiska frizoner där människor bor och arbetar. Jag ser en ung kinesisk familj som får lämna den ekonomiska frizonen en vecka. Får de ledigt. En vecka. Då skyndar de sig hem till sin hemby. Ett par hundra mil därifrån. För där hemma, där har de sin fyraåriga dotter. Vad är det för liv? Det händer nu. Det händer idag. Vad är det som gör att de behandlar människor som de gör där och uppträder som de gör här? Det är ju samma företag. Det är samma kapitalism. Det är en stark fackföreningsrörelse i fungerande demokrati. Ursäkta, ska det vara så svårt att göra det begripligt för människor? Det som skiljer oss ifrån dem som vi läser om i tidningen, ser på i tv, det är en stark fackföreningsrörelse i fungerande demokrati. Vi möter nämligen samma kapitalism. Det finns inget gott i kapitalism. Det finns inget gott. Någon sa, någon citerade, kapitalismen är en usel herre, men kan vara en effektiv tjänare. Se till att ha kontroll, så har vi en möjlighet att skapa oss ett drägligt liv. Klarar vi inte av det, då är vi precis i samma situation som dem som vi läser och förskräcker oss över när vi ser. Tala om det för folk. Det är min första spaning. Facket behövs. För kommer man fram till att man idag lever i en annan tid och att facket inte behövs, då behöver man tänka ett snäpp till och lite mer vidare. Det är väl ingen tvekan om att facket behövs och är helt avgörande. Det är min första spaning. Den andra spaningen som jag tänkte ta, det är: det ska lönas att arbeta. Har ni hört det? Tycker ni det förresten, att det ska lönas att jobba? Det tycker ju stort alla. Det är ett rimligt påstående och liksom man känner sig tillfreds med det. Det ska lönas att jobba. Så gott som alla ledande borgerliga politiker använder den här retoriken, att det ska i alla lägen lönas att arbeta. Vad menar de med det? Tycker de att lönerna är för låga? Nej. Lönerna, det ska ju inte vi lägga oss i som politiker. Det är ju en fråga för parterna. Det ska ju parterna reglera. Jaha, varför lägger ni er i då? Jo, det de kan påverka, det är ju det de kallar för bidrag. Det som är försäkringar. Kom ihåg det när de pratar om sjuk- och arbetslöshetsförsäkring. Att i alla marknadskapitalistiska samhällen så tecknas det försäkringar. Hemförsäkring har vi, bilförsäkring har vi. Varför? Man vill dela risken. Riskspridning, ingå ett försäkringskollektiv om det händer någonting. Precis på samma sätt har vi försäkrat oss emot sjukdom och emot arbetslöshet. Men de använder ju bidrag för att ha en mycket mer negativ klang. Jag kommer till det lite ytterligare om en stund. Det kan de påverka. Och så sänker de då ersättningarna i sjuk, försämra villkoren för sjuka och arbetslösa. Då blir det ju mer lönsamt relativt de då som är sjuka och arbetslösa att jobba. Det är det de menar. Om de menade det de egentligen sa, att det ska lönas att arbeta, då borde de väl prata om förädlingsvärdet. Alltså, allt mervärde, Marx har ju rätt i det, allt mervärde skapas i produktionen. Det är vårt jobb som berikar kapitalisterna. Vår andel utav förädlingsvärde, det har sjunkit i 30 år. 30 års tid så har vi fått ut en lägre och lägre andel utav förädlingsvärdet. Alltså vårt jobb har relativt kapitalist blivit än mindre lönsamt. Det borde man diskutera. Men det gör de inte. Nej, de pratar om bidrag, försäkringsersättningarna. Då ska man skrämma människor att hamna där nere. Och de som hamnar där nere, de blir ju desperata. De blir ju dömda till fattigdom eller ekonomisk utsatthet. Och när man kommer dit så ska man bli desperat. Då ska man vara beredd att ta nästan vilket jobb som helst. Till nästan vilken lön som helst. Till vilka villkor som helst. Då ska man glömma bort det fackliga löftet. Jag har lovat och försäkrat att aldrig någonsin under några omständigheter sälja vårt arbete till lägre lön eller sämre förutsättningar än det vi nu lovat varandra. Eller hur? I vetskapen om vi alla håller detta löfte. Då blir de desperata och säljer sig billigare. Och då pressar man lönerna neråt. Så debatten som handlar om att det ska lönas att arbeta har till syfte att pressa ner lönerna ännu några snett. Är det inte märkligt? Varför kan det få fortsätta? Det är min andra spaning. Min tredje spaning på temat tvärtom språkets tid. De säger rätt, men de menar någonting helt annat. Det är kvotering.
kvotering av kvinnor i bolagsstyrelser. Är ni för eller emot? Ja, mot säger många. Jaha, hur tänkte ni då? Men det vill jag inte ha reda på nu och så vidare. Jag kan väl ge en variant på hur jag tänker. EU har säger det går för långsamt. Det här räcker ju inte. Ni gör ju inte tillräckligt. Det kommer ju inte in kvinnor i bolagsstyrelserna. Om inte ni gör någonting nu, då avser ni att lagstifta. Och gör Sverige då detta föregångsland? Jo, då skickar man fram två av sina kvinnliga ministrar som säger nej, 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 det här är fel. Det här är ju ingen demokratisk, det är ingen politisk fråga. Det här är viktiga grejer, vet du. Det här ska ju bolagen göra upp själva. De säger inte att det slutar rum, men det här ska inte demokratin läggas i. Det här utser ju företagen själva. Och det är de bästa, de mest lämpliga, de mest kunniga som ska sitta i bolagsstyrelsen. Ja, det är ju förbaskat bra att de kommer på det nu. Men det finns ju några exempel på där man uppenbarligen inte har... Ja, jag ger mig inte in i det. Men det är väl bra att man tycker att det ska vara kompetent folk. Det har jag ingenting emot. Hur mäter man kompetens? Hur mäter man kunskap? Hur mäter man vilka som är bäst? Hur? Det går ju inte. Det är subjektivt. Låt mig använda ett allmänt accepterat mått på att mäta kunnande. Utbildning. Utbildningstid. Det är trubbigt. Jag vet att det är trubbigt. Men man använder ofta. Hur länge har du gått i skolan? Hur bra har du gått för i skolan? Låt oss använda det måttet. Få mäta. Vilka är det som har gått längst i skolan? Han eller hon? Hon. Vilka har det gått bäst för i skolan? Han eller hon? Hon, ja. Om det nu är kunskap och kompetens det handlar om, då borde väl kvotering betyda att det skulle vara maximalt 40% män i bolagsstyrelserna. Men det kanske inte alls är det handlar om. Det kanske är makt. Just det. Det kanske handlar om makt. Det är någonting helt annat än vad det egentligen handlar om. Det är klart att kvinnor ska ha samma möjligheter och så vidare. Och gör de ingenting så det är klart att man ska ha kvotering. Men det är min uppfattning. Det är min tredje spaning. Oj. Den fjärde spaningen är något som jag kallar för bidragsfusk. Det fuskar, jag vet inte om ni har talat om det. Det förekommer bidragsfusk i vårt land. Man vinner val på det. Varför pratar de om bidragsfusk? Är det bidrag de pratar om? Nej, som jag sa förut, oftast inte. Det är försäkringar. Sjukförsäkring. Arbetslöshetsförsäkring. Det är det de pratar om. Skälet till att de använder bidrag är att de har en mycket mer negativ klang. Man bygger alltså upp en motsättning mellan oss som är friska och starka som går och jobbar och sliter varenda dag. Och så de där andra. Är de så sjuka som de tror att de är? Skulle de inte kunna anstränga sig? Det finns ju jobb. Och så är det deras fel att de är där. Sverige friskriver dödligt sjuka människor. Hallå, det är sjukt. Om ni hade gått ut på gator och torg för 15 år sedan och sagt att Sverige måste börja friskriva dödligt sjuka människor så att de äntligen kommer bort ifrån utanförskapet. Då hade ni suttit inspärrade nu. Inte för att de hade misstänkt att ni hade varit galna. Ni hade varit troligtvis varit det. Idag är det liksom allmänt accepterat. Och så beskriver de bidragsfusk som ett stort samhällsekonomiskt problem. Ett, det är inte bidrag. Två, det är inget stort samhällsekonomiskt problem. Det finns ett överutnyttjande i våra försäkringssystem. Och jag säger på en gång så jag sagt det. Är det någon som försöker fuska med våra välfärdssystem? No mercy. Kläm åt dem. Inget problem för mig. Men beskriv det inte som ett stort samhällsekonomiskt problem. För det är det inte. 2-3 miljarder pratar man om. Eller man om. Det är olika uppfattningar. Några försöker förstora det här. Men allmänt, jag brukar använda 2-3 miljarder för att beskriva överutnyttjande. Det är promille utav det påstådda fusket som går till rättsliga åtgärder. Promille. Inte ens procent utav det de påstår går ju dit. Promille. Ofta så beror felen på slarv eller att man inte har koll på systemen, att de är så jävla krångliga och så vidare. Men det finns ett överutnyttjande och det säger jag ser till att reda upp det. Men kom ihåg att det finns också ett underutnyttjande i de här försäkringssystemen som är ungefär lika stort. Ett underutnyttjande utav försäkringar, utav sjukförsäkring. Exempel. Jag. Ni förstår, en sån som mig är ju helt oumbärlig på jobbet. Det är märkligt att inte arbetsgivaren uppskattar det lite mer. Men så är det. Jag är säkert helt oumbärlig. Ingenting skulle funka om jag var borta en endaste dag. Jag går hellre till jobbet och smittar ner mina jobbarkompisar. Och er. Jag känner mig faktiskt lite knackig idag. Så att några av er kommer säkert att få med sig det där. Men det är det värt. Jag är ju så viktig så att jag måste gå och jobba. Underutnyttjande av sjukförsäkring. Jag har en sjukförsäkring. Jag är uppenbarligen
sjuk, men jag använder inte försäkringen. Underutnyttjande. När jag väl blir så sjuk att jag tar mig inte ur sängen. Idag är jag jättesjuk. Då förstår ju varenda kar här inne att temperaturen är uppe åtminstone på 38 grader. Då är man sjuk. Då ska man ha omvårdnad i hemmet. Det borde liksom, ja, snart på lagstifta som det. Men då när jag ligger där så visar det sig att jag har ju inte ändrat inkomst i Försäkringskassan på 12 år. Och då om jag inte slår i taket så kommer jag få ut en för låg ersättning från Försäkringskassan. Underutnyttjande försäkring. Jag har en sjukförsäkring men jag har inte ens brytt mig om att använda rätt inkomst. Underutnyttjande. Underutnyttjande av föräldraförsäkringen. Det var exempel. Sådana som jag går där hemma. Vad i helvete är det för ungar som springer omkring och skriker här inne varenda dag? Ja, det är dina barn. Du kanske också skulle vara hemma lite grann. Men låter hellre föräldradagar frysa in än att vara hemma, för man är så jävla viktig på jobbet. Underutnyttjande av försäkring. Sammantaget ungefär lika mycket pengar. Det kan vara bra att känna till. Vår regering, nuvarande regering, har tagit över 300 miljarder ifrån sjuka och arbetslösa använt skattesänkningar. I strid med gällande regelverk. Det är fusk. Det är orimligt. Vår nuvarande regering har tagit bort målet för skattefusk. Vet ni att vi skattefuskar bort 160-180 miljarder varenda år? 160-180 miljarder. Vad skulle en tandvårdsreform kosta? Vad skulle vi inte kunna satsa på skolan, på infrastrukturen, om vi tog tag i de här frågorna? Då håller det på att växa oss över huvudet. Är det några av er som såg Sällskapsresan? När de åkte ner till Gran Canaria, va? Och så vart de bulvaner skulle smuggla ut pengar åt den här tandläkaren, Magnus Härenstam. 100 000 i brödpaketet. Vilket jävla jobb att få ut 100 000. Hur får man ut 100 000 från Sverige idag? Så va? 100 miljoner. Så, knapptryckning. Människor rör sig fritt över gränserna. Jag hade ingenting till övers för den brottsligheten som fanns förut. Jag vet inte om ni har hört talas om att det finns maffiagrupper. Organiserad brottslighet. Balkan, Ryssland, Italien, överallt. 70% av jordens befolkning lever i korrupta samhällen. Vad tror ni håller på att hända här nu? De går ju bara in och plockar pengar. Det är så jävla naivt. Vi har inte skatt på, redovisa inte på individnivå, inte månadsvis. Inte huvudentreprenörens ansvar. De EU-medborgarna är skattebefriade när de kommer hit i första halvåret. En rad olika saker. Vi diskuterar inte det. Det är vi fullt upptagna med att hjälpa borgerligheten att vinna val för att diskutera bidragsfusk. Hålla på med sånt. Det är det här som borde diskuterat. Det håller på att omforma hela vårt samhälle. Det håller på att växa oss över huvudet. Och de diskuterar bidragsfusk som ett stort samhällsekonomiskt problem. Det är löjligt. Det är min fjärde spaning. Och det leder mig över till det sista som jag kommer lyfta. Och det är sänk skatten så man får mer att leva för. Har ni hört den? Jag tror alla har hört. Inte en gång. Många gånger. Sänk skatten så man får mer att leva för. Här har ni en skrivtavla. Redovisa ekvationen. Hur såg uträkningen ut? När de sa det här, att sänk skatt ger mer att leva för. Hur räknar de ut det? Är det någon som har sett ekvationen? Anders Borg som är så jävla, ursäkta svärvlan, jävla smart. Det är han nog. Varför kan inte han ställa upp en sån? Han har aldrig gjort det. Vet ni varför? Det finns inget. Det är en helt omöjlig ekvation. Ändå så kör de det hela tiden. Sänk skatten så man får mer att leva för. Jag har gjort en förenkling över vårt skattesystem. En förenklingsmodell för att visa hur skattesystemet fungerar. Jag ska använda mig själv för att exemplifiera hur skattesystemet är uppbyggt och hur skattesystemet omfördelar. Det är bara rundgång i skattesystemet. Skitprat. Det är det väl inte alls det. Om man inte menar att man omfördelar över livscykeln, då kan man tycka det. Jag ska använda mitt eget liv. Ser ni det här strecket? Det horisontella strecket där. Det är mitt liv. Kul liv, va? Ja. Ja, men det är, man har det livet man har på något sätt. Och så vidare. Jag klagar inte, absolut inte. Ja, jag kämpar på. Jag ska beskriva med mitt liv om hur skattesystemet påverkar. Vårt skattesystem, grundidén, det var av var och en efter förmåga till var och en efter behov. Så var tanken. Känns ganska bra. Av var och en efter förmåga till var och en efter behov. Det ska omfördela enligt tre parametrar. Det ska omfördela mellan fattig och rik, frisk och sjuk över tid. Rika ska betala mer. Det är det första. Rika måste betala mer
De utav var och en efter förmåga. De som kan orka bära mer måste göra det om samhället ska hålla ihop. Då går det inte att införa jobbskatteavdrag 1, 2, 3, 4, 5. Ta bort fastighetsskatt, arvsskatt, gåvoskatt, förmögenhetsskatt, progressiviteten i skatteskalan. Det finns 200 länder i världen, ungefär. Var någonstans har det funkat? Aldrig någonsin. Det går inte. Det är en omöjlighet. Det första är att rika måste betala mer. Det andra är att sjuka ska ha rätt till ett drägligt liv. Tycker ni det? Ja, det känns rätt alltså. Det är... Även om du är så dum så du låter dig födas med ett livslångt handikapp, blir överkörd av en buss och råkar överleva, så ska du ha rätt till ett drägligt liv. Ja, de här människorna kanske inte, de kan inte tvätta sig. De kan knappt andas, vända sig, de behöver hjälp. De 3-4% svårast sjuka vi har i det här landet står för 50% av vårdkostnaden. Ja, men det betalar vi, för de har nog ändå. Stå upp för det då. Sjuka ska ha rätt till ett drägligt liv. Det är den andra. Den tredje är omfördelning över livscykeln. Vi ska betala vår egen välfärd. Var ska pengarna annars komma ifrån? Om vi inte är beredda att betala. Det ska jag uppehålla mig till. Det här som jag sa i mitt liv. Jag ska exemplifiera hur skattesystemet har påverkat. Och jag börjar den här berättelsen 1985. Och nu kanske någonting. Nej, men vad sa han? Han pratar ju fort och så säger jag en massa saker. Och en del verkar ju vettigt. Men vad sa han? Han sa att han ska beskriva med sitt liv. Och så säger han 1985. Ja, ja. Men är Karl född 1985? Ser det ut så där? Han var väldigt tuff på LO. Dit vill jag inte. Han ser äldre ut faktiskt. Sant. Jag är äldre. Skälet till att jag började den här berättelsen 1985, det är för att då föds min äldste son, Mikael. Hur är det i Sverige 1985? Då har alla barn i Sverige rätten att födas utav en far som har gått psykoprofylaxkurs. Som ni vet, män gör jättemycket viktiga saker i livet. Just under en förlossning så är mannen inte riktigt i centrum. Men man ska vara med. Man kommer liksom inte undan. Nej, nej, nej. Jag kan liksom inte åka in till BB idag för jag har fotbollsmatch eller killmys. Det går ju. Dags, följ med. Då måste man ju som man ha en viktig uppgift. Varför ska man annars ha med? Och då gick jag på kurs för att lära mig den här viktiga uppgiften, och det var... Jag skulle ta djupa, lugna andetag för mamman, så skulle förlossningen gå lätt och fint. Bra. Då är man liksom förberedd. Och så åker vi in. Och så sätter jag igång. Jag tar djupa, lugna andetag för henne i 16 timmar. Till jag hör henne skrika mellan de verkar. Håll käften med ditt flåsande! Rättvist är det, ja. Men, ja. Om det är någon här som ännu inte har varit med på en sån här fruktansvärd sak som en, på en manlig förlossning, eller när man ska vara med som man under förlossningen, så är det inte bara det att ni ska sitta där och andas på en jättehård stol. En sån här stålkonstruktion. Ni blir satta att massera axlar och nacke. Jättelänge. Man får hur ont i tummarna som helst. Men håll inne med det, säger jag, kamrater. Det, förståelsen är ringa. Ja. Varför berättar jag det här? Jo, jag gör det för att det är lite kul. Och så vill jag att ni ska fundera över det viktigaste valet i era liv. Vilket är det? Föräldrarna förstås. Helt avgörande. Det viktigaste valet i ens liv är välj rätt föräldrar för tusan. Hur gör man det? Om man får beklaga sig lite så är man ganska liten när man ska bestämma sig. Man finns faktiskt inte ens. Man är ett litet ägg, ett litet embryo, så ska man orientera sig på världsmarknaden. För det är liksom ingen garanti att man ska vara född just här. Utan du måste hålla koll på alla. Vi har 7 miljarder. Det är ett styrt jobb för den som inte finns. Går det att välja föräldrar? Nej. Det är det som är vår politiska idé. Det är inte en enda liten unges fel om mamma och pappa inte orkar. Det är ju inte en enda liten unges fel
om mamma och pappa inte har råd. Det är därför vi säger, för att garantera varenda unge en bra start i livet, så ska vård, skola och omsorg skattefinansieras. Ja, vi vet att det är några av er som har råd att betala det här ändå. Vi vet det. Men det ska skattefinansieras, för vi ska garantera varenda unge en bra start i livet. Borde vi inte kunna tala om det så det blir begripbart? Där börjar min sons resa. När Mikael är 16 år så talar de om för honom och för oss att Mikael har ett allvarligt problem med hörseln. Hans öra fungerar inte riktigt som det ska, och han riskerar att bli döv i vuxen ålder. Men säger läkarna, det går att operera. Men det är en komplicerad operation. Vi kommer nämligen inte åt örat utifrån, vi måste borra oss in här och återbygga örat inifrån. Operationen kommer att ta 5-6 timmar att genomföra. Det är risk för komplikation. Ansiktsnerven går ju här. Förlamningsrisk. Det finns ju andra delar här inne man är mer eller mindre rädd om. Vi diskuterar jättemycket. Hur skulle vi göra? Vi bestämmer oss för operation. Jag följer med Mikael in. Huddinge sjukhus. Vi förbereder oss så gott vi kan upp på salen. Och så kommer de och säger att nu är det dags. Kör ner oss till operation. Eller kör ner oss. Kör ner min son till operation. Jag får följa med ner. Då söver mitt barn och så säger de, nu måste jag gå. Och det inser man. Man har rätt många begränsningar i livet. 20 på egna barn är ett sånt område man ska låta. Ja, självklart. Jag går. Vad känner man? Vad känner man när man går därifrån? Ni förstår att, ja men, där framme, där står en tuff rackare. Det kan ju alla se. Men hur tuff är man då? När ens barn ligger, han ska borra i huvud på 5-6 timmar. Det fanns en trygghet för oss. Och det var att vår son skulle få bästa möjliga vård. Det kände vi. Inget schackrande om klass, betalningsförmåga eller försäkringar. De skulle göra vad de kunde för att min pojk skulle bli frisk. Jag var övertygad om det. Det var tryggheten. Kommer tillbaka till Mikael Anastus. Men stanna upp och titta. Vad är det som händer nu? Vad är det som händer med vårt samhälle just nu? Kommer det vara så här? Vad är vi på väg? Har ni sett Sicko och Michael Moore? Bra, då ställer vi in kvällsmyset ikväll och så tittar vi på Sicko. Kolla Sicko. Alltså det finns de som har synpunkter på Michael Moore så att jag har populär dokumentar. Jag tycker att det är jättebra. I Sicko så tittar han på amerikanska försäkringssystemet. Han tittar inte på de som Obama nu har sålt en stor del av sitt förtroendekapital på att ge någon sjukförsäkring. Nej, han tittar på medelklassen. Deras försäkringssystem. I filmen så är en brandman, brukar kalla honom för Dave, som har en svår form av cancer. Läkarna ger honom jättelite hopp med sig. Kanske kan vi göra någonting åt det här. Genom en benmärgstransplantation. Det fanns alltså lite hopp. Kanske kunde man rädda honom. Hans svåra cancer. De åker hem och söker en donator. Man söker i familjekretsar. Och det visar sig att egen bror har rätt förutsättning att donera. Åker tillbaka till sjukhuset och säger Vega Nyhet, vi har hittat en donator. Och läkaren dröjer med svaret. Och så säger han, jag är så ledsen. Det blir ingen operation. Försäkringsbolaget har sagt nej. Försäkringsbolaget har sagt nej. Inte han. Inte den medicinska expertisen. Försäkringsbolaget betalar inte. Ja men då kommer ju min man och... Ja men det måste du ta med försäkringsbolaget. Ja men det kommer vi ju inte hit. Det är inte vår sak. När de kom hem så söker hon sin man hem och hör att han gråter. Eller hör att han sitter på toaletten och gråter, för nu vet han att han kommer att dö från sin familj. Det är så det ska vara. Vad är vi på väg? Vad är det som håller på att hända? Det amerikanska försäkringssystemet, de lägger ner nästan dubbelt så mycket av BNP på det här sitt sjukvårdssystem, och ändå har de lämnat 40-50 miljoner amerikaner åt sitt öde. Det är så det ska vara. Det är dit vi på väg. Vad händer i Stockholm? Barnsjukhus Martina. Försäkringsfinansierat. 7000 kronor per unge. Så kan du åka in dit för vilken åkomma som helst och inte behöva riskera att sitta med massa snoriga arbetarunga fast det är ingen sjukhus eller någonstans, utan bara åka in direkt. Det är så det ska vara. Södersjukhuset, ett jättestort sjukhus i Stockholm, har en hel avdelning för försäkringspatienter. 150-200 000, så försäkrar du förbi. Gå förbi kön. Tar upp platser i rehabiliteringen som stoppar till det för oss andra. Det är så det ska vara. Sankt Görans sjukhus drivs av riskkapitalbolaget Capio. Hallå. Varför ska riskkapitalbolag driva våra sjukhus? Återigen, 200 länder i världen. Tala om för mig var det fungerat någonstans. Ingenstans någonsin. Vi har gått ifrån att ha varit ett av de fattigaste länder i världen. Det var Sverige. Stor del av vår befolkning emigrerade. Till att ha blivit ett av de rikaste.
Hur var det möjligt? Var det genom skattesänkningar? Nej, vi tog hand om varandra. Tron på det jämlika samhället att vi hjälps åt. Ändå ska vi göra tvärsom. Sänk skatten så blir det mer att leva för. Ingenstans har det fungerat. Någonsin. Jag brukar säga, jag är beredd att diskutera med vem som helst, när som helst, om vilket välfärdssystem som helst. Låt oss ta den diskussionen. Och så ställer vi den mot generell välfärd. Nu ska jag lite snabbt avrunda det här. Hur gick det med Mikael? Han vart bra, sa läkarna. Nej, jag sa att hon tar ner. Han lyssnar inte när jag säger till. Ja, men det är en annan sak. Jag får ju vara försiktig, han är 28 nu. Jag får ju snart. Nu kommer jag samhällsekonomiskt. Först familjeekonomi. Hur länge tär barn på sina föräldrar? Hela livet va? Har man fött dem ska man föda dem, eller hur? Men nu är det samhällsekonomi. 20 år i början, samhällsekonomiskt tärande. Vård, skola, omsorg, skattefinansierat för att garantera varenda unge en bra start i livet. Vad händer sen? 40 år i produktionen, slit och släpp. Vad händer efter 40 år? Då blir man pensionär. Hur länge är man pensionär? Det är man tills man dör. Och det gör de tyvärr inte i tillräckligt snabb takt. Det där kan man ju skoja om, men det är faktiskt så. När vi tog pensionsåldern en gång i tiden, då la man pensionsåldern i förhållande så att man kunde leva 2-3 år som pensionär. Sen skulle man dö bort. Det skiter folk i nu för tiden. Nu lever de på precis som ingenting har hänt. I 20 år! När du börjar jobba, då ska du återbetala investeringsperioden. Omfördela över livscykeln. De flesta av oss har inte stora kapitalinkomster och så vidare. Vi lever på vårt arbete. Här är man för ung för att arbeta, här är man för gammal. Här ska man försörja sig hela livet. Då omfördelar vi inkomsterna. Nej, det spelar ingen roll vad du tycker om skolmaten, spenaten eller jumpan eller tyska fröken. Vi har investerat i dig, det ska återbetalas. Under den tiden du jobbar så ska du göra tillräckligt med avsättningar så att det räcker för avvecklingsperioden. Om jag nu vill leva i ett skattefinansierat välfärdssystem med generell välfärd, det vill nästan alla. Oberoende om man frågar med borgerliga värderingar eller vad man har. Långt in där, då tycker man, ja men det är jättebra. Det är ett jättebra samhällsmodell som vi har valt. Men måste det kosta så mycket? Hur mycket måste det kosta? Om man ska finansiera det här över skatten, om man lever halva livet av de avsättningar man gör den andra halvan, hur stora avsättningar måste man göra här? Ja, ungefär hälften va? Kom ihåg, det jag håller på med nationalekonomi, samhällsekonomi, det är ingen vetenskap. Det är därför det är så förbaskat kul. Men det finns ingen absolut sanning. Och det är klart att det där kan diffa någon procentenheter upp och ner och så vidare. Absolut. Vilken skattechock, tycker någon? Inte alls. Vi låg ju där. Innan man började sänka skatten. Innan vi kör det här racet. Sänk skatten så man får mer att leva för. Då låg vi på 50,3%. Det betyder inte att var och en av oss betalar 50% i skatt. Det betyder att vi har en bred skattebas. Så hälften av vår produktion beskattas. Och det betyder att vi beskattas i flera led. De flesta av oss vill betala kommunal- och landstingskommunal skatt. Det är 32-33 kronor och lika mycket procent. Sen betalar arbetsgivarna löneskatter eller arbetsgivaravgifter, hur man nu vill uttrycka det, som ska gå till våra försäkringar. Och sen har vi olika typer av punkt- och konsumtionsbeskattningar. Sammantaget gör det att vi kommer upp i 50%. Sen börjar vi racet. Vi sänker skatterna snabbast i världen. Vilka tjänade då på att vi hade ett högt skatteuttag? Hur många? Ja, jag tror man kan säga alla, jag kommer till det. Men 70% av alla skattebetalare fick då tillbaks mer i välfärd och transfereringar, olika typer av välfärdstjänster och transfereringar, än de betalade in i skatt. När livet hade gått till sitt slut, då hade 7 av 10 fått tillbaks mer i välfärd än de har betalat in. Och nu svär jag, hur i helvete ska de kunna tjäna på sänkt skatt? Hur? Det är en helt omöjlig ekvation. Det har inte gått någonstans i världen någonsin. Och så tror vi att det är nyckeln till framgång för Sverige. Alltså hur tänker man om detta? Och som jag sa, Sverige sänker skatterna snabbast i världen. Och jag ska avrunda med det. För sen ska jag släppa in för frågor. Snabbast i världen, är de nöjda nu då? Vi har sänkt skatterna med, jag vet inte, 150-160 miljarder. Nej, det är de inte. Ge dem en chans till. Och de kommer att pressa oss till genomsnitt europeisk nivå. Det kommer att låta rimligt, men det kommer att förändra vårt samhälle i grunden. För ute i Europa har de korporativa beskattningsmodeller, inte generell välfärd. Och det gör att de måste lämna väldigt mycket åt sitt öde eller familjen och finansiera själva. Jag ska visa er där jag tror att det är två områden man kommer att resa på. De
om man får en chans till. Det första området är barn och unga. Alltså du kan inte sänka skatterna. Det de behöver göra för att komma till genomsnittlig europeisk nivå, det är 330-340 miljarder. Alltså nästa storleksordning 200 miljarder till måste de sänka skatten för att komma dit. De vill, och det är bara att titta på deras motioner. Då kan man inte ta mera sjuka och arbetslösa. Det finns liksom inte tillräckligt med pengar där. Man måste ge sig på andra grupper. Var ligger Sverige tung när det gäller utgifter? Relativt övriga Europa. I Sverige kan man vara hemma i 15 månader när man får barn. Och få betalt ifrån staten. Vilka andra länder i Europa? Vilka? Vilka? Så ser det inte ut. Hur ser det ut? Varför är nativiteten? Varför är barnafödandet så lågt ut i Europa? De är katoliker. Ja, men det har väl inte med det att göra. Det är samhällssystemen som inte möjliggör. Hur ser arbetsmarknaden ut för kollektivets kvinnor? Vilka valmöjligheter har de? När den biologiska klockan har tickat får man bestämma sig. Jag vill ha barn. Jag måste ha ett barn. Ja, men då kan du ta jobbet kvar. Och så försvinner de bort. Hur ser det ut? Nu måste vi vara ärliga med varandra. I Sverige kan vi få en plats inom barnomsorgen. 3 månader efter att barnen har fyllt 1 år så är det garanterat en förskoleplats. Räkna upp de länder i Europa som har den möjligheten. Ja, då var det klart. Men det är så det ska vara. Här diskuterar man RUT som en jämställdhetsreform. Rika och lata som inte orkar städa själva. Och vi kommer att skicka våra kvinnor 50-100 år tillbaka i tiden. Om vi fortsätter. Det är det här som borde diskuteras. Det här är jämställdhet. För tyvärr så kommer man ju inte att dela på föräldraförsäkring som man borde. Nu tar väl männen ut ungefär 20%. Det är ju hon som kommer att få vara hemma. Så om inte det var nog så tror jag att det kommer att påverka ett område till. Äldre. På kurser kan det ju hända saker och ting. Och jag vill inte fördjupa mig allt för mycket i det. Men om ni går in i en ny relation eller inte, här eller någon annanstans, jag bryr mig inte om det. Jag vill bara flagga för att ni måste tänka lite nytt. Lite vidare. Igår, med den samhällsmodellen vi hade, om man träffade på någon, då var det bara att förälska sig den människan och låta det rulla på. En dag, när man träffar någon som vill gå vidare, så säger man, nej, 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 här blir det ingenting. Jag vill träffa din mamma. Vad i helvete? Mamma, vad är du för en kuf? Varför? Din partners mamma och pappa, dina svärföräldrar, de kommer att åldras före dig. När de blir gamla och sjuka med den samhällsmodellen vi hade förut, då fick de kommunal hemtjänst, serviceboende, trygghetsboende, hjälp på ålderns höst. När vi har sänkt skatten så vi får mer att leva för. Hur blir det då? Räkna upp de länder i Europa som har kommunal hemtjänst. Va? Men hur ser det ut för sådana som oss? De som kan betala, de kan ju få det. Och jag kan säga, min svärmor och jag vill inte överens om precis allting. Men en sak är vi överens om. Hon åker runt där uppe i Sandviken och säger det på PRO-möten. Sänk inte skatten så jag behöver flytta hem till den där dåren. Ja, men hur ska det bli? Ursäkta, kommer inte vi ifrån där precis? Det är det sista jag säger nu om det här. Jag har tidigare bott i Bro. Det är Sveriges bästa samhälle att bo i, jag på säga. Det är vackert som tusan. Men där bodde vi, och mitt över vägen till vårt radio så låg hembygdsgården Klint. Jättefint. De vårdarna är jätteömt idag. En gång i tiden så var det fattigstugan i Bro. Min mammas farmor var satt på fattigstugan för att dö. Hallå? Vi kommer precis därifrån. Vad är det som får oss att gå tillbaks? Ingenstans någonsin har det de nu genomfört fungerat. Det finns inget exempel. Varför kör vi det racet? Varför kan vi inte göra det begripligt? Och då har ni fått den här. Och nu, från och med nu, är det fullt möjligt att ställa frågor. Men jag brukar säga, man måste inte. För jag är inget politiskt orakel. Utan jag vill tala om vad jag tycker om det. Men från och med nu så är det fritt att ställa frågor. Den här broschyren, den ligger kvar några extra borta. Jag hoppas att några av er har sett den här förut. Den här broschyren, ojämlikhet skadar allvarligt dig själv, dina barn och landet du bor i. Det är en kort version av jämlikhetsanden. Helt avgörande. Det de gör i den här forskningen bygger på en forskningsrapport och visar att jämlika samhälle är bättre att leva i. För alla. Jämlika samhälle är inte bra för fattiga. Det är bättre för alla. Alla lever längre. Alla är friskare. Det går bättre i skolan. Fler har jobb. Det tar hand om miljön. Det lägre kriminalitet. You name it. Och vi gör precis tvärtom. Detta måste vi prata om. Från och med nu så är det sluthukat där ute. Nu dricks det tack och lov inte så mycket på jobbet, och det är förbaskat bra det. Men när ni sitter där med vänner och bekanta och det är kräftskivor och annat nys, och de bara hävar ur solsanningar, då ska den här boken ner i halsen på dem.
Det är slut nu. Ett jämlikt samhälle är så ändligt mycket bättre att leva i. Jag har försökt måla politik lite tydligare. Lite bredare penseldrag och med lite starkare färger. Har ni användning av de här exemplen så är jag glad. Ta med dem. Frågor? Bra. Det är väl bra, höll jag på att säga. Ni ska ju vidare på annat sätt, men jag skickar med det igen. Alltså, beskriv vårt uppdrag tydligare. Kan jag hjälpa er på hemmaplan eller avdelningen eller vad andra är, så har jag ett uppdrag att resa runt, föreläsa. De kommer att lägga ut det här på webben. Det finns andra sådana här liknande föreläsningar som jag har haft på webben. Sprid gärna det. Kan jag vara till hjälp så är jag gärna det. Men det krävs fler. Läs jämlikhetsanden. Beställ den här broschyren. Ojämlikhet skadar allvar till själv, dina barn och landet du bor i. Det ska finnas på varenda arbetsplats. Det ska diskuteras. Sen när man är så dum så man är beredd att gå en annan egoistisk väg. Jo, men så är det ju. Men man ska åtminstone känna till hur genuint felaktigt det är. Jag ska avsluta med en bok till då. Och jag brukar alltid avsluta med en bok som heter Dela lika. Jag har ett luggslitet exemplar här utav en bok som heter Dela lika som Unga Örnar har gett ut. 98. Jag har faktiskt gått och burit. Om inte samma bok så den här i olika upplag i väskan. För jag tycker den ginger hopp. Och så, någonting som vi borde ta med oss. Man intervjuade barn och unga och hur de ser på samhället. Barn och unga, de är ju vi imorgon. De ska ju ta över det här efter oss. Vi förvaltar ju det här åt dem, eller hur? Vilken typ av samhälle vill de ha? Barn och unga vill att det ska vara schysst, det ska vara rättvist, det ska vara lika. Vill man ha en kompis, då måste man ju vara en. Det är liksom naturligt för dem. De litar på att vi ska ta hand om ett samhälle som de vill leva i. Och vad gör vi? Hur behandlar vi samhället? Jag ska citera en ung flicka. Jag slutar med det. Jag brukar alltid avsluta med henne, för jag tycker hon säger det så klokt. Och jag vill säga att det finns ju en massa andra goda tyckanden i det här. Hon säger så här. Våga säga vad man tycker. Jag tror att vi behöver fler kvinnor i vårt parti. De kanske bryr sig mer om svältande, sjuka, rädda och hemlösa barn. Fast det är ju ingen fel på män för det. De gör ju så gott de kan. Ja, jag är upptack för att komma in. Under mina dagar då, som inte är några frågor, så att allting är solklar. Kåke, tack så mycket för dina spaningar och tack för den härliga upplysningen om hur jobbigt det är för män när vi kvinnor föder barn. Det var skönt att höra och få känna till det. Runa kommer i ditt namn skänka en gåva till Olof Palme Center, en projekt där. Så du får ingenting här nu i hand, men däremot så lovar vi att vi gör det istället. Tack så jättemycket för att ni kom och lyssnade, och återtack till Kåge som har tagit sig hit till oss. Tack.